på er. Jag har en fråga till er. Grundades den första nykterhetsrörelsen 1350 före Kristus? Klog på er. Uppfann Alfred Nobel plywooden? Klog på er. Apropå plåt och järn, innehåller nysilver en tredjedels riktigt silver? Plog på er. Påstod Darwin att människan härstammade ifrån aporna? Plog på er. Är det så att pommes frites är en fransk uppfinning? Klog på er! Hade den spanske kungen Alfonso, som ledde mellan 1885-1931, en speciell tjänare som sa till honom när nationalsången spelades, för att han var så tondöv så han inte hörde vad det var för låt som spelades? Klog på er. Kostade de första Coca-Cola-flaskorna 5 cent styck? Ja, ja. Var det tre vise män som enligt Bibeln kom till Jesus barnet med rökelser och hår? Klog på er. De här gula sakerna som man river av. Bananer, ja. Växer de på träd? Thank you.
klubb på er. Fanns det 7 drottningar i Egypten som bar namnet Kleopatra? Det infördes ett förbud i Boston 1845 mot att ha badkar. Alligatorer i Kina. Ut. Vad gör ni här nu då? Klor. Är ånga en vit gas? Twain som införde golfen i USA. Tittar du på 3-4? Flog igen. Du, är säckpipan ett sånt där instrument som man bara finner i Skottland? Att under häxprocesserna i Salem i USA i slutet på 1600-talet att 2 hundar hängdes och brändes. Schweizaren Brandenberger var den första som tillverkade en maskin för att tillverka cellofan 1911. Härjade vargar på Paris gator 1420.
knopars hastighet. Knop per timme. Jo, är det så att hundar svettas genom tungan? Jag frågar henne. Nej, hon vill inte svara, men det kanske ni kan göra. Var det så att Leif Loke Olsson fick sitt smeknamn efter att ha varit tillfälligt anställd på SJ? Klok! Var det Lenin som 1924 döpte Moskvas torg till Röda torget som minne efter revolutionen? Är lika med 1,34 svenska kilometer. Vindhildringar är tillbaka och idag så kör vi lite pirattid. Jag tänkte faktiskt att jag skulle ha min egen lilla frågetävling här. Och nu är det så här att vi ska ha lite ja-nej-frågor. Och svarar ni ja, då är det ju ja va. Svarar ni nej så får ni faktiskt lite extra pris om ni klarar av att säga varför det inte är så som jag då frågar. Ni förstår. Så att det får programledaren fixa. Inte jag. Men telefonnumret är ju 031 250 300. Och här kommer då frågan. Är det så att Marabostorken häckar i Skåne? En klog på er. Var det verkligen så att Gustav Vasas häst hette Bäckahästen? Ring in 250 300 031 i början. Ha det bra programledare och lycka till. Jag går.
kyrka. Klog på er! Var det så att Pythagoras vägrade äta bönor därför att det ansågs att de var besläktade med människan? Ja eller nej? Vi håller på med inspelning här nu. Stick iväg! Klog på er! Ja, lite sörja ibland, men... Vänta lite. Han behöver säkert inte. Blix Gordon, vet ni. Hette hans värsta fiende kejsare Ming. Gjorde han det? 250-300. Ring in. Ska fixa... Nu är någon jävel här igen. Tog igen, tillbaka igen, som vanligt. Var det så att Mr. Bean, den här figuren i tv, han uppfunnit av John Cleese? Ja, ursäkta mig Ulrika, men nu är det faktiskt min tur. Är det så att Suezkanalen räknades som ett av de sju underverken? Nej, det är inte du som ska svara nu Ulrika, utan låt nu tittarna ringa in här nu. 250-300. Hallå Jocke! Plog på er allihopa där ute i eten. Är det så att sparrisen är en grönsak? Jag menar inte dig nu Jocke alltså. Utan ni ringer in då. Som vanligt 250-300-031 i början. Glöm inte det. Och samma sak som vanligt. Är svaret nej så får ni ett litet extra pris om ni kan svara på varför det inte är så. Plog på er och plog på renet. Är det så att rönnlöka är en slags väv med inslag av nässelfibrer? Nej, nu måste jag ta en snus till, tror jag. Ja, just det. Vänta.